Frågan är då, Max bygger en rektangulär altan. Då har jag försökt skissa upp en rektangel här. Han mäter sidorna och diagonalen till 4,29 meter, 4,60 meter och diagonalen till 6,25 meter. Har han lyckats få en perfekt rät vinkel? Och då är den här vinkeln då som är frågan. Är den rät, den där? Ja, om då skriver vi så här. Om triangeln som bildas här är rätvinklig. Vinklig gäller Pythagoras sats. Sådär. Så då har vi a i kvadrat plus b i kvadrat lika med c i kvadrat. Så då kan jag låta det här vara mitt a, det där vara mitt b och det där vara mitt c då. Och så undersöker jag vänsterledet, alltså a i kvadrat plus b i kvadrat lika med då 4,60 i kvadrat adderat med 4,29 i kvadrat. Så då har vi 4,60 i kvadrat plus 4,29 i kvadrat. Det blir 39,5641. Då skriver vi det då. 39,5641. Så där, jag låter alla värdesiffror vara med för det blev inte så många. Högerledet då är lika med c i kvadrat, det vill säga den här diagonalen som är 6,25 i kvadrat. Och då tar vi 6,25 i kvadrat. Det är lika med 39,0625. Och då så har vi att vänsterledet är skilt från högerledet. Nej, han lyckades inte. Så har han lyckats få en perfekt vinkel? Svar: nej, det blev inte en perfekt. Så.